Juldagar är en bok som innehåller 12 berättelser och 12 recept och är skriven av Jeanette Winterson. Berättelsernas tema är jul, kärlek, sorg, magi, oväntade möten och spöken. De utspelar sig i London, New York och på den engelska landsbygden. Recepten är en okonventionell blandning mellan traditionella engelska rätter som mince pie, sherry trifle till fläskdumplings och biryani med kalkon. Så här inleds receptet till mince pie. Mrs. Winterson gav aldrig upp sitt krigsskåp. Från 1939 till 1945 hade hon gjort sin insats för segern genom att lägga in ägg och lök i lag, konservera frukt, torka bönor och idka svarta börsenhandel med konserverat oxkött på burk.